Kvällens första gäst balanserar i moralens utkant, både i sina verk och i sin verklighet. Nu kommer han med sin första roman på 20 år. Och trots att den är hans livshistoria så kallar han den inte för självbiografi, utan en bok som handlar om hur det är att vara en person som Stig Larsson. Mina damer och herrar, Stig Larsson! Han var 80-talets stora författarkomet, Stig Larsson. Debutromanen Autisterna blev startskottet för en helt ny typ av litteratur i Sverige som bröt med det politiska och uppfostrande 70-talet. Experimentell när det kom till formen och vardagsverklig men samtidigt absurd. Stig Larsson har också sysslat med film, både som manusförfattare, skådespelare och regissör. Då vill jag ha tystnad, klart förtagning. Han har alltid rört vid det mest förbjudna i sina romaner och filmer. En kulturlivets bråkstake. Inte sällan i blåsväder, men alltid med ett absolut gehör för kvalitet. Ja, Stig Larsson. Det finns saker som är bra och det finns saker som är dåliga. Men vem ska då tala till folket och bestämma jag kan vad göra som är det. Bra jag och dåligt? Jag kan ta ansvar för det. Hade de chansen på DN, då skulle de döda mig. Och nu kommer när det känns att det håller på att ta slut. Och det som höll på att ta slut för Stig Larsson var själva livet efter flera hjärtinfarkter 2010. Det är en berättelse om skrivande och knarkande. Om en hel del ljusskygga vänner, rosa drömmar och odramatiska dagar på Lilla Essingen i Stockholm. Han må ha varit nere för räkning, men nu är Stig Larsson tillbaka med sin första roman på 20 år. Välkommen Stig Larsson. Hej. Välkommen. Varsågod och sitt. Där. Du höll ju på att dö för 2 år sedan. Du fick hjärtinfarkt. Hur har livet varit sedan dess? Ja, det har varit ganska hemskt faktiskt. Nu känns det okej. Sen ungefär 1,5 vecka tillbaka. Men det har varit väldigt svårt att skriva den här boken. Det brukar inte alls vara det, men nu när jag ska skriva det här så har jag tagit illa vid mig på ett sätt som jag aldrig brukar göra. Nej, för den handlar ju om dig och ditt liv, men du har ju också ett uttalat syfte med boken. Vilket är det? Ja, alltså, eftersom jag har haft en så pass stor erfarenhet, lång erfarenhet av amfetamin. Och jag upplever att det där är något som fler och fler kommer i kontakt med. Va? Så har jag haft syftet att försöka få människor att helt enkelt låta bli att testa den. Så. Och för att göra det så har jag varit tvungen att... Alltså de flesta människor har ju inte använt... Jag har ju använt amfetamin, inte alls som en partydrog. Jag har ju snarare inte vågat gå ut ens va, när jag har tagit det. Utan jag har ju använt det för att arbeta. Men de flesta människor som fastnar i det sen, va, ska jag nog säga, det är ju generalisering, det är olika för olika människor. Men för de flesta så handlar det nog om det här med kärlek och så. Va, och den utsatthet som du upplever när du upplever kärlek, va. Och jag menar, det, därför har jag varit tvungen att ta upp det också. Och i och med det så har det också plötsligt kommit till insikt i att jag har gjort människor illa och så. Det är inte så roligt. Nej, men är det som att någonting har liksom det här skyddet har rämnat när du slutade knarka? Det gjorde väl inte det riktigt på en gång, va? Men... Du gjorde väl det under tiden jag skrev. Så kan man säga. Mm.
Men alltså att du har kunnat hålla på och skriva väldigt länge på amfetamin, alltså i långa perioder, det är ju en sak. Men hur påverkades innehållet, alltså själva texten? Ja, men alltså man kan säga så här. Jag tog ju supersmå doser. Alltså jag använde det ungefär som man tänker sig att studenterna använde det på 60-talet för att plugga in tentor, va? Det var ju bara för att hålla mig vaken under långa perioder. För att vara koncentrerad. Och sen så gick jag naturligtvis igenom det. Först på avtändning. Då är man extra kritisk, kan man säga. Självkritisk. Och sen också naturligtvis straight, va? Så det är ju inte så att jag upplever att det har skrivit i någon form av underlig galimatias eller så. Nej. Jag tycker att det är väldigt bra. Men du använder ju ditt eget liv här för att beskriva. Men på vilket sätt ska det verka avskräckande? Ja, men alltså det jag försöker få människor att förstå. Och för att göra det så har jag varit tvungen att försöka få folk att lära känna mig, va? Därför jag också går in på min egen vardag idag och så. Så alltså det är det mest alltså det jävliga med centralstimulans överhuvudtaget, va? Det är ju att du förstår ju inte till en början vad du får för konsekvenser. Och konsekvenserna är ju det att du, när du tar en drog som amfetamin, om du nu har gjort ett tag, så blir du känslomässigt helt blockerad. Alltså, du som är en bubbla. Och det där fungerar ju som en reservutgång för dig hela tiden. Så om du befinner dig i en relation så har du en möjlighet att plötsligt sticka och gömma dig på något sätt. Va? Och det där måste ju vara fruktansvärt för den som du lever tillsammans med. Alltså du tar inte de naturliga smällar som är liksom en följd av att man lever i en relation. Utan då sticker du och gömmer dig istället. Va? För att det är liksom för jobbigt. Och det där är någonting som får till konsekvens att du sabbar helt enkelt dina relationer. Och du gör också människor illa som du egentligen älskar. Mm. Hur är det att inte kunna gömma sig längre då? Ja, man kan väl säga så här att det är svårt för mig att svara på det. Jag kan inte ge ett entydigt svar på det. Nej. Den här boken handlar ju om ditt liv, stora delar av ditt liv, från barndom och fram till nu. Och det är ju något slags bizarr blandning av pilsner, film, kultur, elit och svensk maffia. Jag menar, du hänger med Köttåke som själv, oxfilé, du är bästa vän. Jag hänger inte med honom. Han figurerar i alla fall i utkanten av ditt liv. Du är bästa vän med Horace Engdahl. Du har intellektuella samtal med Kim som är dömd för knivmord. Rånmord av min hammare. Mm. Ja. Var känner du dig mest hemma? Nej, men alltså, jag känner mig hemma bland de som jag umgås med. Och det är alla möjliga människor. Allting från människor i näringslivet till några intellektuella. Och sen de flesta jag umgås med, de är faktiskt arbetare. Byggjobbare inom transport, allting från taxichaufförer, ambulansförare, långtrådarchaufförer. Så. Mm. Du riktar dig väldigt ofta till läsaren i den här boken. Du vädjar om att vi inte ska se dig som bitter eller fånig. Ja. Varför har det varit så viktigt att bli omtyckt av läsaren just den här gången? Ja, men alltså om du skriver om dig själv, va? Och ska vara så uppriktig som jag tycker ändå att jag försöker vara, va? Så vill du ju inte framstå som löjlig och så. Och ibland var det helt enkelt nödvändigt att påpeka det. Att jag är medveten om att det finns vissa drag hos mig som är löjliga. Och det skulle ju framstå som plågsamt för mig, va? Vad är det för någonting då? Ja, men alltså mitt förhållande till tjejer och sånt där, va? Det är ju väldigt löjligt. Det har jag ju också. Men alltså, på vilket sätt då? På vilket sätt då? Ja, men alltså,
Nämna att jag är förtjust. Liksom. Ut med den nu, du får brasklappa här också. Ja, men också. Alltså, det är ju liksom att jag är då med yngre tjejer och så här, va? Det är ju liksom lite löjligt, ja. Och du skriver ju också att du inte längre kan få de tjejer du vill ha. Att du har tappat det flow som en gång var dig förunnat. Var, är du rädd för att åldras? Det går ju inte att vara rädd för att åldras. För det blir så konstigt. Tänka, och jag är rädd. Nej, så är det inte. Men alltså, du kan ju bara konstatera att livet på något sätt, valen du har, va? De blir ju alltså färre och färre. Och det är ju, ja, men du kan ju inte göra någonting åt det. Det är bara att acceptera. Det är ungefär som att du skulle bli arg på att det är vinter, när det är vinter i Sverige. Det är bara liksom, det är bara att köpa det. Det är ofrånkomliga. Ja. Du är ju väldigt öppenhjärtig i den här boken. Och det finns ju partier här där du framstår som osympatisk och självupptagen och någon som utnyttjar sin maktposition. Har du tänkt under tiden du har skrivit att, men gud, vilket svin jag har varit? Ja, det har jag upptäckt också först när jag har skrivit det. Alltså, det är många saker som jag aldrig har tänkt på förrän jag skrev det, va? Alltså, vissa saker som jag då... För det är ju lätt att undvika att tänka på grejer. Men när du ska skriva det så går inte det. Du kan inte komma undan. Och då har jag blivit väldigt nedslagen. Alltså, när jag till exempel upptäckt att det är massa människor som jag har gjort illa, va? Det är ju hemskt. Har det förändrat dig att skriva den här boken? Det är för tidigt att säga det igen, men jag tror det. Det är ju också så att du förändras ju hela tiden under tiden du lever, va? Och jag tror att det är så här att de motgångar som jag ändå har upplevt, det är ofta så att framgång kan vara lite farligt, va? Och när jag tittar tillbaka på mitt liv, så de enda partier av mitt liv där jag kan känna en viss form av skamkänsla, det var väl då jag var som mest framgångsrik. Därför framgång är lite farligt för din person, helt enkelt. Du skrattar lite för högt, du tar för stor plats, du blir lite odräglig, helt enkelt. Jag tror att jag är mindre odräglig nu än vad jag var för 30 år sedan. Mm. Du skriver också att du läser om dina egna böcker och uppskattar dem mycket. Du har ju läst om den här boken också, om jag har förstått saken rätt. Hur står den sig, tycker du, jämfört med dina andra böcker? Den liknar ju inte alls dem, va? Och själva, jag har ju haft som målsättning, alltså när jag började skriva nyår till exempel, så var ju målsättningen att den inte skulle likna autisterna. För som författare så är det så lätt att du hamnar i en återvändsgränd. Så jag är ju då rätt van vid att mina böcker inte liknar mina tidigare böcker. Men den här boken är ju, vänder sig ju för det första till en annan läsargrupp, kan man säga. Till vilken grupp då? Till vem som helst. Alltså alla. En bredare grupp. Mycket bredare. Mm. Därför att, jag menar, den är skriven väldigt talspråksmässigt. Jag menar, snarare är den skrivet på ett lite slarvigt sätt. Alltså. Mm. Och, jag menar, är det medvetet? Ja, alltså jag vill att skriva så, jag skriver ungefär som jag tänker, va? Mm. Och tidigare har ju varit väldigt, så har ju liksom själva formen haft en, eller formen, men alltså jag har inte varit liksom, men är konkret. Om man ser, använder ordet väl. Han kunde väl inte göra det. Alltså då undviker jag att använda det i nästa mening i normalt sätt. Här har jag struntat fullständigt i det. Mm. Så när du skriver nästa bok kommer den också se helt annorlunda ut? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt vad det blir för bok. Blir det nästa bok? Det blir det nog. Mm. Tack, Stig Larsson. Tack. Du kan sitta kvar. Tack.